Andra. För och tjejen. Ja, bort och för dig, det är lugnt. Så kommer hon bara skriva till mig bara usch! Usch! Sexistin! Ja, vi kan bli flaggade för det också, eller? Sexistisk skit, ja. Fast vi är inte varit sexistiska. Jag typ bara... för tjejen eller någonting. Alltså, det är som att... Du liksom menar att hon är ett objekt, liksom pax för... Fuck you, Brad! Ja, det är sexistiskt. Det är gå smäxigt. Till Stureplan där i din hora! Vad är det? Ta det lugnt. Lite för mig. Sture. Vad? Vad är det? Det är vad du behöver. Är det någon jävla nyhet eller? Nej, ändå. Come to my shack and I'll show you. Jag kan ta en Pringles nu, va? Får se om jag får plats. Alltså fan vad jag diggar han är, Sir Hammerlock. Han är så jävla egentligen, man. Han är episk. Åh jävla. Åh, ta det lugnt, ta det lugnt. Vad fan gör du? Åh, så håller jag käft en stund där. Äntligen. Jag har längtat efter hela dagen. I shall be out directly. Kolla vilken egentligen man... dialekt han hade, eller? Vad sa du? Lite brittisk dialekt han har ju. Det är så jävla bra. Han bara, hey yo! Hunter, skull and gentleman. Det är snyggt att han har så här ett glas, liksom. Jaha. Ett helt glas. Och sen är glasögon. Äntligen hålla käften för en sekund i alla fall. Har du fått någon post? Ja, du snodde lite saken. Just det här borta. Nej, vänta. Han får hålla käften en stund. Någonstans i denna videon finns ett Origin-spel idag, alltså. Håll ögonen öppna. Men det kan vara på slutet och det kan vara på början. Vet aldrig. You never know. Nu kollar jag på någonting för... $2 eller fan det var. $5. Hur mycket kostar det? Jag har ingen aning. Så jag kollar på ett jävla torn i 10 sekunder för 5 jävla äckliga dollar. Alltså, fan vilket slöseri med pengar. Det blir så jävla... Jag ska fan teabagga Claptrap lite. Nej, jag är inne på den alltså. Jag joinar dig också. Är det T-bagger typ? Ja. T-bag i luften. Nej, nej, nu är det slut på det. Jag stod på det ett tag. Stå still. Jag vill T-bagga dig. Kolla nu, kolla nu. Nej. Stå still för helvete. Men... Jag T-baggar dig. Nej! Nej! That should do it. Sluta! Åh helvete! Alltså kunde han, om han är så smart och kan installera det, kan inte han bara typ stänga av röstmodulatorn och gäng saken till joxen till jongen kalsongen. I alla fall byt ut hans röst för den är så jävla jobbig. Hatat Claptrap sen första spelet. Men alltså Borderlands skulle vara Borderlands utan en Claptrap alltså. Nej men ändå, han är rätt så jobbig. Men dö! Så kallar han oss för Minions också. Men det är så jävligt kaxigt. Claptrap. Claptorp. Torklap. Åh, jag ska sno mer post. Men för just det här uppe. Hon på posten. Vad sa du? Vem skickar ammunition på posten? Skit. Är det Borderlands gubben? Nu skickar jag lite till dig. Alltså han här är ju mekaniker på det bästa sättet. Come on, work! Och bara... Work! Typ datan är sönder på.
Givet. Oh my god, du dingade. This town used to have a spectacular amount of hustle and poor bustle before its denizens fled to sanctuary to escape Jack's army. Most of them anyway. Captain Flint's men killed anyone who stayed. Vad blir ni ens? What the fuck? Hör du det eller? Hello. Captain Flint killed him. Nu har vi en till quest. One mission at a time. Pissa precis. Alltså när jag står bakom så ser det ut som att du står och pissar. Men håll käften, Clapfa. Ingen tycker om. Vi går och skjuter lite brats. Ingen tycker om brats. Skjuter dem hela vägen till... Till Sturepil. Nej, vad fan. Hello! Tillbaka till Stureplan med er. De här kanske är för små för det. Mongo. Mongon och Brats. Givet. Mongon och Brats. Det låter som min klass det alltså. Men om så ska vi ska skjuta till Stureplan. Stick ditt Mongo! Mongo Brat. Mongo Brat. De hänger inte på Stureplan utan de hänger på typ av Avenir. Ja, de hänger på Planstyre. Planstyre. Alltså, Avenir är någon typ av Stureplan eller? Ja, det. Kallar man Avenir? Såg du? Jag sprang och hoppade och så landade jag på dig och flög ner. Alltså, nej. Nej, fine. Nej! Ska inte försöka prata tyska för då kommer alla bara hej! Förnedra mitt land! Jag ska ta upp land för mitt ont och bara tog och stod en öl. En öl. Ja, jag tror det är du. Grattis till... Han här är vuxen. Ett vuxet mongo. Han hänger inte längre på Stureplan utan han hänger på... Vi har problem. Oh shit. Har de torna? Eller? Tar du honom? Ja. Nere. Ja, men vad fan? Nej, flytta på dig! God. Ja, men är det seriöst eller? Skynda då! Men! Ej, håll käften innan jag smäller till ditt äckliga ansikte. Kom då, ditt jävla rump. Nej, nu har vi det i systemet, nu fortsätter vi. Nu har jag ett par roliga pistoler. Ja, det är ett skit. Jag har handkanoner. Handkanon. Man skjuter. Det är ju nästan vad man skulle kunna säga om min penis. Ja. Handkanon. Ja. Do you see my hat? It is the hat of a gentleman. Aj, jag får fan sluta med de dåliga jävla skämten. Okej. Handkanon. Det här är en straight handkanon och detta är en slipper handkanon. Jag tror inte att du vill förstå vad du menar där. Ens. Den ena är straight och den andra är lite halv... Klar. Typ som en stockholmare. Nej, jag får fast sluta med jävla skämt. Alltså, kan inte du skämta om typ skåningar i stället? Jag vet åh, vilken skåning. Jo, du kan ju veta. Okej, okej. Det är ju för en skåne. Okej. Jag lägger upp den videon snart, okej? Okay? Det ser ut som att den kommer få en sådär del 2 idag också. Oh, fan. Är du inte intresserad, Oliver? Oliver. Oj, jag får slakta psykot. Nej. Oliver. Ja. Är du intresserad, eller? Nej, det är jag inte. Varför?
Åh jävla vilka frame drops jag fick precis. Vad gör man? Jag såg det på hästen också. På hästen? Ja. Kommer du aldrig sett en häst? Nej, de finns ju inte. Ska du spekulera runt det där? Du har kusset bananer och päron, men vad fan ska du på? Vi går ska jag göra den lilla... Ska jag springa runt i en cirkel här? Så. Ska nog öka min DPI. Nu har jag typ 12 000 nästan. Nej, men 6 000 här nu. Men nej, jag tänkte få dem att skjuta på det. Eller nej, kan ni hjälpa mig? Hjälp mig nu, hjälp mig nu. Yes! Låt min vän vara! Vem sa att vi är vänner? Vem sa att jag känner dig? Nu sårar du mig. Ja, du gör de här sakerna. Det är de här sakerna. Hey, det är ett psycho bakom dig. Everybody hurts. Han har med min, typ, rocket. Ja, men, kan inte jag få, dödat honom? Så jävla onödigt. Vakta mig. Fett waste på time då. Du är mest waste på time någonsin. Du är fett waste med life alltså. Men din brud säger till mig bara, ej, bete dig. Säg inte så till Sebbe. Va? För fan så det. Jag sa att din brud kommer göra det. Ja, hoppas jag. Vi ska ju spela in Dead Space 3 om jag övertalar honom bara. Eller jag hade tänkt att fortsätta, alltså. Jag hade tänkt att köra Dead Space första som walkthrough liksom. Ja, det är klart man kör första liksom. Eller scream through får det fan bli. Scream through, ja. Så syn jag skrek. Och då bara alltså tro mig, jag tyckte inte heller att det var värst ja, trevligt så att säga. Du tog, nu fick jag frame drops igen. So easy. I don't die so easy. Leave guns here. Okej. Okay. Inga problem. Ja, lämna vapen här, tack. Nej, jag har. Så kan man inte ens skjuta in. Hur var det man som gjorde sin specialattack? Vi har inte fått den, tror jag. Eller jo, det har vi visst. Åh jävlar. Nej. Nej, det har jag inte. Det är väl level 5 man får det komma på. Everybody hurts. Vad ska vi göra nu? Nu? Mm. Tycker att vi avslutar den här delen. Vadå, så vi ska bara avsluta nu? Ja, och fortsätter imorgon. Eller så. Ska vi sluta spela nu? Ja, men vi får ju dela upp lite grann liksom. Ja, men jag tänkte att vi kör typ att vi spelar så som jag har gjort med Days. Ja, men alltså vi delar upp det så spelar vi inom en stund igen liksom, så slipper vi redigera typ shit ton ner liksom. Jaha, så vi avslutar nu och sen tar vi en ny. Hello, this is Broken Apple. Eller ja, då? Typ, ja precis. Okej. Okay. Så vi klipper bort det här, var det här snacket, ja. Så. Okej, okay, vi springer bort hit liksom och... Ja. Kom nu, Oliver. Ja, men landa på dig. Jag tycker att vi borde av. Åh herregud, vi får ta och samla oss lite grann och okay. Fundera över taktiken och jag mördar Psycho och det är det enda jag gör. Och sen mördar du resten. Ja. Jag mördar marodören. Okej, vi så avslutar vi, nu då. Ja. Vi avslutar första delen av den episka, vad fan gör jag?